Yay, som om inte det är. Så här har vi liksom en tävling som heter Internationella museumdagen, och här har jag visat en karta. Där jag har sökt ut någonting. När man kör en sån här fråga, då så finns det liksom någon hashtag där som säger om det ska, var det ska vara. I det här fallet så har vi att visa en karta. Vill man visa det som en lista så kan man gå bort och trycka där. Och har man bilder på grejerna, som vi har här tror jag på några, så kommer det bli en bildlista. Och så vidare och så vidare. Det man gör om man vill hämta det här som JSON eller någonting, så finns det en download här. Så då kan du få som JSON-fil eller TSV-fil eller CSV-fil. Är man riktigt hardcore, då tryckte man där längst ner och så kommer man till den här frågan. Och i det här fallet, det här är en gammal fråga som jag bara tog. Nu var det med engelsk-svensk här, va? Så nu kommer svenska först. Och sen går den och kollar här. Finns det artiklar på engelska, svenska, bla bla bla. Och här har jag ju då gjort så att finns den på engelska, då skiter den i svenska. Så lägger jag ordningen annorlunda där. Så finns det en Wikipedia-artikel. Här har vi också då avstånd, tror jag inte jag har det här nog. Jo, där har jag. Vilket avstånd det är ifrån... Ja, vad vet jag? Ja, det här är nog en liten skitig fråga. Skitsamma. Vi skiter i avstånd. Så här har jag koordinat och då är det P625. Och sen när man kör såna här kartor kan man gömma koordinater och layer. Layer är den som gör om du får färg, om du har liksom olika saker. Så då kan du få färglager. Och så cluster betyder att gruppera ihop dem i sådana här grejer så att man kan liksom klicka på den och exponera. Men det du kan göra i den här världen, det är att du kan köra frågan, och nu har jag sagt hämta ut koordinat och hämta ut artikel. Så kör vi frågan och tar bort kartan till exempel. Så vart det bad aggregate, för vi har fortfarande avstånd kvar här uppe. Nu hämtar den ut den då. Och då får vi texten där och kan klicka ut i kanten för att ladda ner JSON. Nu verkar den ta tid där. Ja, där kom den. 2056 saker har vi. Så det, frågan är ju hur mycket man ska ha, va? Vi har väldigt mycket museum, för de får väl pengar från det. Det finns ju en organisation som hänger på Wikipedia som heter Wikimedia Sverige och sånt där. Men det man kan göra om man är riktigt hardcore här, va, det är att du kan alltså klicka, gå till den här editorn, fixa till din grej, och sen kan du gå och säga att jag vill ha det här i JavaScript. Är det så här nu? Nu är jag kanske för dålig på det här. Nej, vi kör det där. Så då får jag ut den här koden i, ja, och den går ändå att bara lägga in. Så om vi kör det här ifrån konsolen i den här världen. Får vi se om det funkar. Där trycker man väl då. Jag tycker de har gjort om den här så jag inte fattar vad den gör. Och så ska man köra. Hur kör man det här då? Är det bara att trycka retur? Oh. Ja, nu kör den iväg. Och nu håller den på och tänker. Nej, men där fick han tillbaka. Så du får tillbaka. Nu har vi gått och frågat Wikivärlden. Och så får vi tillbaka poster. Så här, post nummer 100 har de här fälten. Och det är de som visas där uppe då. Och det, då kan man ju ligga och hämta hela tiden, va. Och Wikivärlden är bra, tycker jag. Nu får jag se om jag kommer ihåg vad det heter. Den svenska Grafana heter det, va. De sitter och kör Grafana. Så det här ligger dashboard, tänker jag. Det kanske är dumt att visa den som sån här. Wikidata, då tar vi bort den. Där har vi Wikidata. Så här kan man då se vilka, hur mycket frågor det är. Query Service UI. Där. Good queries, 89 000. Och bad, och det är väl kanske idag. Det är ungefär, jag vet inte, det är hur mycket frågor som helst som körs. 10-20 per sekund av folk. Och det är ju så att Wikipedia i sin tur hämtar ju saker ifrån Wikidata. Det finns, tror jag, 300 olika sådana här projekt. Det finns Wikivoyage för att resa. Och där kan man också skapa grejer.
Så det här är liksom vad som slår emot backbone. Tror jag. Och det vi ser, det är ju att nu har de byggt om allting. Det är några killar som är jävligt duktiga, tycker jag. Så de hade taskig uppdatering. Det som är fel om man ska gnälla, det är väl att på sikt så har man valt en grafdatabas som måste bytas ut. Och det var någon sån här freeware. Det är liksom att allting ska vara open source och så vidare. Så det är inte så lätt att byta för de här människorna. Och då hade vi en fördröjning. Och det tror jag man ser. Och här har du ju bilder också, va? Och det som händer nu med bilderna, det är att de ligger här borta då. Var det bra eller var det dåligt? Bilderna ligger då i, där har vi, här har vi Wikidata-objektet och Wikidata-objektet har en bild och bilden ligger här borta. Och då ligger den i en egen Wikidata som heter Wikibase och det är en freeware som man kan ladda ner. Så det här objektet här har då ett unikt ID som är M3577713. Det vi är på väg mot nu, i och med att vi kör Wikibase, det är att vi kan även gå och hämta det här som JSON. Så då kan man så se vad det finns för licensnivå på det här. Va? Jag tror det mesta är, jag vågar inte svära för jag försöker hålla mig borta från licenser. Men mycket är då så att det är bara att hämta. Vi kan ju se vad den här har. Det här är Falu gruva och där har den skapat, 2009 har någon skapat den här då. Och det här är ju då text i wiki-sidan. Men det här flyttar man ju då ner till det här. Och har vi tur så står det licens. Det brukar det alltid göra. För det är licens. Där har vi. Det är en hel stycke om det. Här med ungefär. Han har erkänd delar lika. Och sen så har vi nu då. Sen vi har, det här hände väl för ett eller två år sedan. Så blev det här med Wikibase och strukturerad data. Så då försöker vi då säga att motivet på det här är museiföreningen här. Och då kör man det som heter semantisk interoperabilitet. Så vi säger att, vad är det då museiföreningen är? Jo, det är samma som Q24288. Va? Och det betyder då att det bilddatabasen eller sajten säger de är samma som det som heter Wikidata. Och då förstår ju Wikidata vad de säger. Så här är alla bilder som visar mig och så vidare. Och det är så här man ska ha mellan olika sajter, men vi är inte där än i världen. Här står det också upphovsrättsligt skyddad, säger den. Och det ska vara erkänna delar lika. Så licensen ligger där. Och då ligger väl den maskinläsbart. Så licenser alltså 275 och går vi ner och gör om det där som jag gjorde nyss för att få ut JSON. Puff. Och då skulle licensen finnas i den taggen. Så de använder samma taggar som Wikidata på gott och ont. Det är enkelt och så vidare, men en bild behöver ju beskrivas enormt mycket mer, är ju lesson learned, va? Men nu är jag på ett hörn i ett projekt som heter Europeana och de har gjort någonting för de har hur mycket pengar som helst, det är EU-projekt. Och då ska de fritextsökningsbeskriva bilder och köra maskinlärning och det blir bara gegga. Jag synade dem för 2-3 år sedan och då har de alltså laddat ner bilder från 55 miljoner museer. Men de har laddat det som textsträng. Jag skrev en lång harang om hur Carl Larsson i Dalarna, som är vår store målare, blandas ihop med Carl Larsson från Gävle, som är en gubbe som har fotografier. Och det galna i den här soppan då, det är att Gävle museerna har köpt 2 miljoner bilder av den här fotoateljén som fanns under 50 år i Gävle. Och så trycks det ner till Europeana och där slår man ihop det. Och det blir ju bara skit. Och det intressanta var då att det tog
två, jag hade hämtat från Europeana alla de artister de hade. Och det var 160 000. Och det intressanta här var att de hade då hämtat det från Wikidata. Och det här var ju liksom länge sedan. 4-5 år sedan. Och jag gjorde det här för 2-3 år sedan. Så det var jättelätt för mig att matcha och säga att det här som Europeana säger är Carl Larsson, det är den här gubben. I vilken data av dem. För de hade ju hämtat med Q-numret. Men sen är museerna... Så jag kunde ju säga det pang på. Och då betyder det att på våra artiklar om Carl Larsson kunde vi säga att det här är de bilder... Jag kan ju försöka titta på det. De här bilder som Carl Larsson... nu ska vi se, där har vi honom. Så här är det. Så att de sa att Carl Larsson, det här är våran Carl Larsson-sida hos Europeana. Och då kallar de honom 60886. Och att 60886 är samma sak som Wikidata någonting. Det vi ser här är ju att här är ju också Carl Larsson, då, säger de. Men det här är ju fotografen Carl Larsson som han levde väl knappt när det fanns fotografier. Så det här är fel, fel, fel. Så vad de har gjort, alltså, de har tagit emot då i det här Europeana projektet 50 miljoner bilder, tror jag. Eller 55 var det sist jag kollade. Jag vet inte hur mycket bilder. Collections. Ja, är de... Det har blivit väldigt geggigt, tycker jag. Men de tar emot det som textsträngar. Så när de får då Carl Larsson från det ena till det andra så blir det bara dåligt. Ett av felen i den här världen, nu har det väldigt mycket snackare. Felen här är då att det är ett digitalt museum. Där vi ska försöka bli kompis med dem. Den var nere idag, såg jag förresten. Så om vi har Carl Larsson här. Så har de gjort rätt. Där har vi 8000 grejer. Men då kan vi nog se från vilka museer det är. Och då är det 5940. Men de här är då säkert varenda en fel. Och de här kommer då skickas ner till Europeana som Carl Larsson. Och i värsta fall sitter de fortfarande och slår ihop allting. Va? Nordiska museet. Varför, jag vet inte varför det var träff på Carl Larsson. Men, och så vidare. Va? Så det som blir jättefel. Det är att de här människorna som då har Carl Larsson som textsträng, de har då möjlighet att säga att den här gubben som är Carl Larsson, nu var det bara där har vi Carl Larssons fotografiska miljö. Då kan de säga att den här gubben är samma som i Kulturnav, som är deras Wikidata. Vad de gör i det här fallet är att de sitter i sitt lokala system som heter Primus, tror jag, och så har du ett ID och så säger de att det här är samma som Carl Larsson ateljé. Men det de inte har gjort är att de inte har kopplat den här gubben till deras kulturnav. Så om vi går och tittar på Carl Larsson, får se hur högt vi kommer i rankingen, där har vi svenska Carl Larsson. Så och nu är vi alltså på den som är då Q187310 och det är Måran Carl Larsson. Så går vi ner och tittar på den så kan vi då hitta här Europeana. Och där är den 600886. Så här har de ju då gidrat bort sig. Jag felrapporterade för 2 år sedan, men de klarade av att styra upp det, verkar som. Går vi och tittar på Digitalt Museum så har de det här idet. Och det är alltså inte fotografen, utan det här är målaren. Det som är så tragiskt då, det är att det här är backbone till Digitalt Museum. Och det är liksom, kan vi säga, Wikidata Lite, där har 10 egenskaper eller 20. Jag kan köra det här, om ni är intresserade så kan jag köra en speciell session bara. För det är, jag har hållit på med det här i 4-5 år nu, det är lite svårt. Och då kan man säga att det är 7 museer har lyckats. Och det här är bättre än alla andra jag har sett. Har lyckats koppla sina bilder till den här gubben. Och den här gubben ligger då nu, verkar som en bildkonstnär, en norsk dataset, vilket är väldigt mystiskt. Och det är 106 bilder som är kopplade. Och här kan vi se på exempel då, på bilder. Och links from Digital Museum. Så nordiska
Nationalmuseet har 73, Marinmuseet har en, Värmlandsmuseet. Så här har de gjort rätt, men det här händer nästan aldrig, tyvärr, va? Men det intressanta här nu då, det är att den gubben i Kulturnav har det där idet. Men lägger vi på Digitalt museum och det idet, så kommer det till hans landningssida. Det som är böket här var då att de här datasätten, de verkar de vilja ha en ägare till och ett museum. Så det betyder att kalasen kan finnas i flera datasätt. Så det som vi har på Wikipedia, att alla språkversioner kör samma unika ID för per person. Det har de lite missat, tycker jag. Jag ser inga bra lösningar. Men här ser vi i alla fall den här gubben. Och då så kommer bilderna under. Och hoppar vi tillbaka till våra skolor, så skulle ju de kunna ha ett datasätt. Jag ska skriva nu. Jag fick ett mejl att det här Digital Museum är uppe nu. Jag har en ingång på det här Digitalt museum, men han är inget bra. Så i värsta fall får du, här fick jag, skrev jag och sa till dem att den är nere och nu är det löst. Men nu är det den här norsk gubbe som verkar vara som svarar. Så jag tänkte kanske fråga honom. Och kan inte jag få svar från han heter, jag kommer inte ihåg vad han heter, den svenska gubben. Men han hade ingen fart på honom. Och, vi skulle ju vilja ha då ett datasätt som heter skolor. Och så skulle vi vilja att Digitalt museum kopplar. Va? Så det som händer här, det är att vi säger att det här Q-objektet är samma som deras den. Och här skulle vi vilja ha in eran också bilddatabas. Och ha ert ID för den här gubben eller skolan eller så vidare. Va? Men det vi skulle vilja ha, det är ju inte bara gubbar, utan vi skulle ju också vilja ha skolor på Kulturnav. Felet är då att de är enormt tröga att skapa sina datasätt. Så svenska skolor och det är alltså det de har då är det här som är Skolverkets, tror jag. Jag tror man till och med ser på den här, om man har tur, om det är någonting kopplat, och det är det väl inte. Uppsala universitet borde ju finnas. Ja, det här har ingenting kopplat heller. Mm. Nej, men här skulle man ju vilja ha in dem, så att hittar vi någonting på Kulturnav eller Digitalt museum, så säger man koppla till det här, och då kan man ju då hämta det via en sökning eller någonting. Och jag har gjort lite makron och sånt i Wiki. Nu håller jag på med då lite Sisyfos uppgift. Och det är då att få liv i dem. Jag har gjort det här i 2-3 år och det händer liksom aldrig. Här kör jag om den här historien. Men här har jag hittat, och just nu håller jag på att koppla alla riksdagsmän som har funnits. Det är 3600 som har suttit i andra kammaren, första kammaren. Och då har vi den här Israel född 1874. Han är alltså Wikidata-gubbe där. Och sen är han Wikipedia-gubbe där. Men han finns då i det här museet. Och då skulle jag ju vilja, har jag mejlat dem, jag tror inte det har hänt något, att de har kopplat Tesh som är fotografen. Nej, det har de inte heller. Här kör de bara eget lokal. Tesh heter en gumma som föddes med annat namn. Så den här fotografen har då 43 grejer här. Om vi tittar på Maria Tesh, ska vi se. Och jag tror tyvärr då, och här har vi Tesh då. Vi har både på engelska och svenska, verkar det som då. Eller här nere brukar man kunna se det. Och så finns det på något konstigt. Det här är ofta sådana som är Wikidata genererade. Så går vi och tittar på den här gumman här. Jo, här kan, ja, då är det här. De har inte skrivit någonting eget, utan allting hämtas från Wikidata. Och tanken förut var väl liksom att Wikidata skulle bli så bra så att man körde upp det och gjorde artiklar på olika språk. Nu är det samma kille som gjorde Wikidata. Han gör ett nytt projekt som heter Abstract Wikipedia. Och då genererar man skriver funktioner för språk. Så att man skriver en funktion för tyska. Att ha de här datat här
så är det den här artikeln man skriver då i metat språk. Det är inte färdigt än då. Det är rätt coolt, men skitsamma. Här längst ner i auktoritetsdata finns faktiskt då Kulturnav här. Och det är att hon har det här idet Tesh. Och där är det faktiskt 7 stycken som har kopplat ihop sig. Och då har jag gjort, här har jag gjort en liten funktion. Mall heter våra funktioner då, i Wikivärlden. Så att nu hämta mallen Digitalt Museum, den går att läsa från Wikidata och så skapa en länk. Så den skapar då en länk som är Digitalt Museum med det där långa idet. Klickar jag där så kommer jag till de som är kopplade. Men vi såg ju nyligen att det var en massa objekt som inte var kopplade. Men här har de varit duktiga. Och det här är ju jättekul nu, va? Linköpings Frickskola. Där skulle vi ju vilja att den kopplades också till Wikidata. Att vi har Frickskolan. Och så vidare. Jag har inte riktigt börjat göra Wikidata-objekten. Jag är liksom lite matten det här med skolor. Och så håller jag på med 3 andra grejer. Men här har vi ju liksom intressant. Och här är det ju också spännande. Va? Liksom Anna Stark har gått där. Verkar det som. Så går vi och tittar på Anna Stark. Tror jag. Får de återanvända namn? Där har vi en... Hon fanns inte med artikeln. Förlåt. Men här ser vi då en rösträttsaktivist, kvinnlig rösträtt. Och hon verkar vara aktiv här. Jag trodde hon var mer känd. Eller är det så? För här, vi får ju mycket dubbletter i den här världen, va? Någon bara den här. Ja, det var ju dåligt. Så det intressanta här då är ju, och hon finns inte heller i Svensk kvinnobiografisk lexikon, men hon finns i den här beskrivningen. Och här borde det ju stå då att hon har gått i den och den skolan, va? Det kan ju vara lite kul att hänga upp sig. För det stod ju, vi har ju då en källa här i Kulturnav då. Ja, men nog om detta. Så det som skulle behövas nu, det är ju att vi får ihop ett dataset här. Att man övertalar de här kulturerna av att lägga upp dataset. Men de är liksom allergiska att jobba med. Jag har bönat och bett och det händer liksom ingenting. Nu körde jag en den här harangen då. Liksom där, och då fick vi Postmuseet att reagera. Alltså att vi har frimärket Anna Lind. Anna Lind ska då, har hon då kopplat till sitt system. Och då kopplar hon det till en sak som jag la upp. För det går att lägga upp om det finns via. För det är så här biblioteksstandard. Och det här är hennes landningssida. Och då finns det ett objekt på det. Och då mappar det mot Wikidata. Så de förstår vad Wikidata är. Och så vidare och så vidare. Så här har vi Wikidata. Och det som jag såg nu då. Att det fanns Blom. Nordiska museet har då... Här har den där bilden till exempel som man borde kunna få upp. Och min tanke då är ju att när man står i Wikipedia-artikeln så har jag då lagt in den här mallen här. Och som sagt Digitalt Museum och så här. Så jag la bara in Digitalt Museum här. Och då kommer den mallen här nere och så länkar den tillbaka till dem. Och det galna nu är väl liksom att tittar man på museer, vilka bilder visas mest? Det är de som ligger på Wikipedia, va? Men de har inte riktigt orkat till sig. Och på den andra linjen finns bara den här frimärket, va? Och det är ju för att de inte själva kopplar ihop saker, va? Men det borde ju kunna gå att få Anna Lind eller hennes skolgång eller vad hon går nu och så vidare, va? Ja, men det har varit långt. Men jag pratar gärna om det här. Men vi försöker få ordning på det hela. Jag har inte startat riktigt än, då.